Nu åker vi till Grekland! Och vi står på Furusundsfärjan. Ja, det gör vi. Från Nixland till Arlanda mot Grekland. Det här ska bli bra. Hämta ut våra biljetter. Apollo. Våra biljetter. Vad säger man? Biljetter? Våra biljetter. Ja, biljetter. Våra biljetter. Sen ska vi checka in väskan och sen så ska vi checka in oss själva. Vi överlevde säkerhetskontrollen. Ja, visst gjorde vi det, Emilia? Ja. Gick det bra? Ja. Det var det. Ja, vi bara gick igenom. Inte göra så här som vi gjorde förut. Vad gjorde vi förut? Vi gjorde så här som vi gjorde förut. Ja, precis. Vi skulle åka på Thailand. Ja, vi fick... Ja, de kollade ju med såna magnet... Metalldetektor är det ju. Metalldetektor... stav. Ja. Ser du det? Det här. Här har... Va? Carlsberg 3-5? Finns det där? Det var lite orolig för det har de inte i Grekland. Men om jag ska klara mig på Carlsberg 3-5, har de tillräckligt många här då? Ja. Oj, titta. Ja, det är nog precis så det där räcker. Ja. Får man ta med sig allt det där? Oj, det är 5-0. Eller var 5-0? Jaha, nej, det går inte. Så. Ja, nu är vi på väg. Jag känner mig ju stressad som vanligt, så är det bara. 2,5 timme går planen. Ja, nej, men jag har ju missat några plan, så att det är ju så, va? Ja. Vi missade sist vi åkte från Thailand också. Ja. Lätt hänt. Ja. Missat plan. När vi skulle åka tillbaka till Stockholm. Ja, du filmar honom när han pratar. När vi skulle åka till Stockholm. Ja, precis. Vad hände då, Emilia? Vi tog något annat flygplan. Exakt. Mm. Det kan man alltid göra. Man kan alltid ta ett annat flygplan. Ja. Nu går vi och hoppar lite, tycker jag. Hoppa. Ja, vi går och hoppar lite. Vad ska vi göra, mamma? Pappa? Pappa, vad ska vi göra nu? Ska vi ta ut pengar? Det blir väldigt kul. Svarta pengar, nu sitter ni här. Titta dit. Nu tänkte vi sätta oss och ta lite lunch här på Larrys på flygplatsen. Ja, nu har vi fått in lite gott här innan flygresan, så där blir lite lunch då. Sen så ska vi handla lite grejer på pressbyrån och så går vi och på planet! Hon visar hur planet går. Inte så här, hoppas jag. Det går så här. Har du allt under kontroll? Ja, men jag tror det. Allt är med. Man vet ju aldrig, men jag tror det. Oj, nu pratar jag med Siri på en gång. Det är bra att hon är med. Alltså, det tar inte lång tid. Nej. Det tar inte lång tid. Vi behöver inte sova än. Det stämmer. Det tar ungefär 3 timmar den här flighten.
Vad gör du, Molly? Betjänad av hennes mor. Du kan ju sätta på dig dina skor själv, eller hur? Det är vi i Grekland! Vilken värme! Är det varmt, Molly? Är det skönt, Milja? Ja! Nu har vi landat med bussen. Så himla härligt. Molly somnade. Och nu ska vi gå och äta någonting. Och gå till rummet. Ska vi visa rummet också? Nu är vi klara. Vi har ju som sagt fått ett två rum av någon konstig anledning istället för ett. Tre. Ja, det är ett. Ja, titta. Oh, sea view. Man behöver inte ringa. Nej, man ska inte ringa. Men du kan ju ringa en telefon. Okej. Ja. Nu är det så här att vi har ju faktiskt ett connect. Är det bakom spegeln här? Det är det jag undrar vart det är. Alltså. Nej, det måste vara här. Jag testar. Vänta här då. Vilken hur? Mamma, vilken hur? Ah! Wow, två rum, Molly. Oh, hör du syrsorna? Vad mysigt. Wow. Ska vi stänga här? Ja, nu efter en väldigt lång resa så har vi ätit och nu ska vi gå. Nej, nej, okej, det är inte en väldigt lång resa, men man är väldigt trött just nu. Ja, det är herregud. Det var längre än vad vi trodde det här. Eller hur? Ja, jag tycker den där hunden är jätterolig. Hunden? Mm. Ja. Vi har inte sett någon hund nu då. Men hela tiden, jag förstår inte. Ja, ja. Hon kanske ser någon, det kanske är som Morgan i Alfons. Såg du inte den där gräshunden som gjorde av gräs? Jaha, de har uppenbarligen sett någonting som inte vi har sett. Nej, jag såg du något? Nej. I tältet. I tältet? Vilket tält? Ja, i det tältet där uppe. När vi kom in. Oklart. Ja, hur som helst. Ni får visa imorgon. Nu har vi kommit till Grekland. Vi är på hotellet. Vi har ätit. Vi ska sova. Ja, det här avsnittet var welcome to... Nej, men... Vad händer? Nu säger vi hej då. Usch. Hej då. Det där var inte skit. Hej då allihopa. Glöm nu inte att prenumerera, för det är jätteviktigt för vår kanal. Eller så här. Och gör tummen upp. Men viktigast är att ni prenumererar. Och nu vill jag ha jättemycket prenumeranter. Ja, nu är någon som är trött. God natt. Sov gott. Alltså, ja, Milen har ju springit rakt in i en glasruta här på hotellet. Så nu är vi på väg till sjukhuset i Lefkas. Det är så synd om Milen. Han har slagit upp ögonbrynet. Och kommer nog förmodligen få träffa en doktor som ska ta hand om honom. Nej, vi är med dig hela tiden, älskling. Hela tiden är vi med dig. Hela tiden. Absolut hela tiden. Jag lämnar inte dig en sekund. Jag lovar dig det. Jag lovar. Jag lämnar inte dig. Aldrig. Aldrig. Jag lovar, okej? Okay? Jag är med dig hela tiden. Jag kommer hålla din hand hela tiden. Okej? Okay? Okej? Okay? Min älskade Mia.